Då var det alltså dags för ännu ett Capital Bike Park Day Camp. Vi öppnar om ungefär en halvtimme. Och här är riggat och klart. Här har vi lånat kickbikes för de som inte är egna. Vill man prova på skate finns det. Camptröjor till salu. Vi har studsmattor, kickbikes, cyklar. Och här har vi en vägg med lite små mini-BMX, minicyklar, big wheel, kickbike. Här har vi allt kul för att testa på lite tioåringar. Ett fullbokat camp som vanligt. Nu kör vi.